Första halvlek är inte tillräckligt bra. Det finns delar i vårt spel som vi är nöjda med. En hel del sekvenser med bra kombinationsspel på Degerfors planhalva. Men vi är alldeles för tama till att komma till avslut och ta de där skotten som ska göra att det blir målet av det spelet. Sen har vi ett försvarsspel också på delar av planen som håller alldeles för låg kvalitet i första halvlek. Men det får vi korrigera. Så andra halvlek, går det förbi här nu? Det är inga problem. Så andra halvlek är precis så bra som jag vill att laget ska spela. Och det ska räcka för att vi ska vinna en sån här match mot Degerfors. Det var lite som ett nytt lag som kom ut i andra halvlek. Vad snackade ni om i halvtid? Ja, vi pratade om ett par grejer. Men mycket av det är sådana saker som vi tar med oss in i varje match. Och det funkar ofta på ett sätt som vi vill att det ska göra. Men idag gjorde det inte det. Och då fick vi kombinera det med två tidiga byten och sen så fick vi börja om på ny kula igen, och jag kan bara konstatera att andra halvlek är mycket, mycket bättre än vad första är. Så, Ett litet avbrott i första halvlek fick ni också. Ja. Har det kommit fram några klarheter vad som hände? Nej, inte nu. Vi får väl se, de skulle förklara någonting av situationen här om en halvtimme, tycker jag någon sa här nu, men det är ju en märklig, konstig, olustig situation som ingen vill ska hända, men vi stod ändå där och var tvungna att börja om våra rutiner. Och vi gjorde ett försök och det var samma för bägge lagen, men jag kan ju konstatera att matchen spelas i två halvlekar och vår första halvlek var inte tillräckligt bra medan andra var mer än tillräckligt egentligen. Så att får väl analysera det läget och se om vi ska förbättra våra rutiner med det kanske, men extraordinära händelser. Hur påverkar ett sånt avbrott er då? Alltså Degerfors var bättre i första och vi var mycket bättre i andra, så det är väl alltså resultatet av det här, men nej, jag tyckte vi kände som att okej, vi går in och så sitter vi i omklädningsrummet och så går vi igenom en gång till vad vi vill göra för någonting, och sen så går vi ut och sen körde vi en liten mini-uppvärmning och bara liksom för att börja om rutinerna i liten skala så att vi kunde gå till matchstart och trycka på gasen igen, men nej, funkade så där. Smällde ju ganska bra i duellerna och härlig intensitet i matchen. Var det som du hade väntat dig? Ja, det tror jag. Det skiljer sig inte mycket från de derbyna som jag känner igen. Så att, det var väl ungefär något liknande. Kanske att vi kunde varit ännu mer bestämda i vårt pressspel. Ännu mer i vårt duellspel i första halvveckan än vad vi var. Förutom den här poängen ni får med, vad tar ni med er? Ja, nej, alltså det är mycket. Det jag först och främst skulle vilja säga är ju att vilken fantastisk stöttning vi hade på kortsidan. Alltså hade vi ledare laget gjort två lika bra halvlekar som de gjorde så hade vi vunnit detta solklart. För att det var grymt att se, så tack så hemskt mycket.